Idag så kommer vi snacka gin, men en specifik ginsort, en av mina absoluta favoriter, en som heter Elephant Gin från Tyskland. Let's f***ing do this. Jag har jobbat med gin nu i drygt ett år. Då är det olika ginsorter eftersom att det är en ginbar, men det är en som faktiskt har lyckats fånga mitt intresse väldigt mycket, och det är en som är från Tyskland som heter Elephant Gin. Jag tycker att den här ginen är bara underbar på alla möjliga sätt, inte bara för att det som är så bra först och främst med de här som tillverkar den här ginen är ju att de donerar 15% av all sin vinst till två organisationer som jobbar i Afrika för att bekämpa all illegal liksom jakt på olika djursorter. För om man läser på baksidan av flaskan så står det så här: "The company also gives back to what inspired the gin in the first place. Elephant Gin contributes 15% of all proceeds to the African Elephant Foundation to support the preservation of African wildlife and help ensure the future generations will also be able to explore these magnificent landscapes." Så det är två organisationer som jobbar med elefanter i Afrika som skyddar dem bland annat från till exempel tjuvjakt och allt sånt där. Så det här företaget först och främst donerar 15% av all sin vinst till välgörande ändamål. Och den här videon är inte sponsrad av Elephant Gin på något sätt, utan det är bara ren kärlek för själva spriten då. Om vi börjar med vad de har smaksatt ginen med. Om ni vill veta hur gin tillverkas så kommer jag länka en video där här inunder där jag besökte Stockholms bränneri och där vi snackade om hur de tillverkade sin gin. Jag länkar det där in, här inunder, så kika in på det efteråt då. Men så här står det: "African taste, German quality. Inspired by the traditional sundowner experience after a day out in African bush. Elephant Gin is produced for wildlife adventurers." Min engelska är skitgrym. "And urban explorers alike. Made with African botanicals like Elephant Gin combines lion's tail." Lion's tail är en växt som tillhör i mint släktet. Och en rolig fakta är faktiskt att den växten är illegal i Litauen. För att den är ansedd att vara drogklassad helt enkelt då. Och i Polen så var den också bannad fram tills typ 2009. Så det är en rolig grej om lion's tail. Men det tillhör mint släktet. Och sen har de även boko. Boko används i Afrika. Eller har använts inte bara i Afrika utan i många länder. Och sen lång tid tillbaka i medicinsk skäl. Boko är det som många har tryckt i sig när de till exempel har haft urinvägsinfektion, men samtidigt så har de använt det för att hålla insekter borta, så då smörjer man bara in det på kroppen för att hålla insekterna borta, eller om man har liksom någon hudinfektion eller något sånt så kan det faktiskt vara ett väldigt bra exemplar att använda boko i. Och sen har de även en frukt som heter baobab. Ni kanske har läst väldigt mycket om baobabfrukten som kallas för the superfruit. Som ska innehålla allt som i stort sett man behöver. Liksom allt som en banan innehåller som är bra, allt som ett äpple innehåller, kiwi, apelsin, allt sånt här ska tydligen finnas i det här. I den här frukten. Och sen har de även African wormwood. With other hand-selected ingredients with, like fresh apples and ginger and Piemonte berries. The result, an award-winning London dry gin with a distinct nose and strikingly smooth taste. Så jag brukar faktiskt göra så att
jag håller den här ginen på en simpel plan där jag bland annat kan blanda den med till exempel, ja men om man tar en tonic som är klassisk, alltså med medelhavs, till exempel Fever Trees Mediterranean Tonic funkar hur bra som helst. Eller nu har jag en sån här Herrljunga kolsyrat vatten med äppelsmak, funkar hur grym som helst. För om man inte vill ha den här bittra smaken från toniken, så kan man bara köra på Herrljunga äppel kolsyrat vatten. Det funkar lika bra. Men innan det så tycker jag faktiskt att alla borde smaka på den här precis så som den är. För som sagt, som de säger så har de bland annat äpple och ingefära i. Man skulle nästan kunna se det här som liksom så här pre-workout eller after-workout dryck, men med tanke på allt som den innehåller. Men sen får man komma ihåg att det är fortfarande alkohol man handskas med. Den finns att köpa på Systembolaget beställningsvara. Den kostar 399 kronor. Det är vad jag beställde den för. Det är verkligen en stor rekommendation. En stor rekommendation. Älskling? Ja. Ser man en stor rekommendation eller ett stort? En stor. Det är verkligen en stor rekommendation från min sida med tanke på att jag älskar sprit. Och jag älskar att de här faktiskt gör gott också. Så det man gör är inte bara att dricka gott, utan man gör gott också. Genom att köpa en flaska så indirekt donerar du pengar till välgörande ändamål. Men smakmässigt, doften, den har en ganska tydlig ginsmak. Det är liksom ingenting som man kan undkomma i och med att det är gin. Och den är ganska torr i smaken också. Men sen har den även den här, hur ska man säga, nästan alltså stickighet i näsan som påminner om ingefära, vilket jag förstår vart den kommer ifrån, men att de har den här ingefäran i själva ginnen. Och sen är den väldigt fräsch och frisk. Alltså så här liksom, man känner verkligen de här äppeltonerna, man känner verkligen fruktigheten. Alltså bokon, man känner att den bidrar. Bokon är en växt som har en någorlunda av en svartvinbärs smak. Och jag älskar att man har lyckats hitta en produkt som kan ge den här svartvinbärssmaken utan att ge färg. För det brukar vara ett problem hos ganska många och leder till att många kör på bara essenser. Men de har lyckats alltså hitta en växt som kan ge den här fruktiga smaken utan att lämna färg efter sig. Åh. Den är väldigt len. Man känner fortfarande, som sagt, den här alkoholhalten är fortfarande där. Men när alkoholen har lagt sig så känner man faktiskt hur len den är. Att den bara nästan glider över hela tungan. Den liksom, det finns vissa ginsorter som det känns som att de liksom gräver sig in i tungan och fram hela vägen, eller bak hela vägen. Den här har mer av en relians i hela smakflödet. Och det är bland en utav de bästa känslorna jag älskar, när man kan lyckas få tag i det i en ginsort. Och det är även en anledning till varför de här har blivit en utav världens bästa ginsorter. World Spirits Awards Gold Medal 2017. Och någonting mer jag älskar med den här ginen är att de döper varje batch efter ett djur som de idag skyddar. Så till exempel så är det här ett djur som heter Agath, som de har skyddat. Och då, så här står det här under. Each batch is named after past great tuskers or elephants we currently protect. Så varje djur som de skyddar i dagsläget, så döper de varje batch efter det djuret. Så till exempel så är det här väl antagligen en elefant som heter Agath, som de har döpt en batch efter då. Och som sagt, nu har jag ingen is, jag glömde lägga in det, men det som jag kommer smaksätta den med är, eller blanda ut den med, är sodavatten med äppelsmak från Herrljunga. Bara för att, som sagt, de har ju redan de här äppeltonerna i
själva ginnen. Ett enkelt sätt. Ta någon, alltså allt. Så det är helt enkelt ett enkelt sätt att hitta en bra kombination på om man blandar till exempel men den här ginnen med sodavatten med äppelsmak, eller om man skulle kunna köra en drink med, det behöver inte vara jättesvårt, kör citronsocker, äppeljuice, 5 centiliter av den här ginnen och sen skakar man det. Serverar det ganska enkelt. Alltså man får ut väldigt bra smaker genom att göra lite. Och nu om vi provar den här så som den är nu. Så är fortfarande alkoholsmaken där. Man känner att den här äppelsodavattnet, det här äppelsodavattnet har också lagt sig på. Som gör den lite mer, till och med lite mer lenare med bubblor. Men det är väldigt fräscha smaker som man får ut. Och det är inte en, det är fortfarande inte en övergripande gin-smak. Den här är trots allt på 45%. Så det får man ha i åtanke. Men om ni funderar på att köpa gin eller beställa hem. Ett perfekt exempel är Elephant Gin, med tanke på att, återigen, jag kan inte trycka på det här tillräckligt hårt. Drick gott och gör gott samtidigt. För varje flaska som du köper så doneras det lite pengar till välgörande ändamål. Det går faktiskt till folk som kan göra förändring. Du behöver kanske inte se den förändringen, men om du ändå ska köpa någonting, se till att du köper någonting som gör något gott utan att du ens behöver tänka på det. Och snälla, drick ansvarsfullt. Det här, det alkohol är fortfarande ett gift. Kom ihåg det. Drick med måtta, rimliga mängder. Och om ni ska dricka, drick någonting som faktiskt är gott också. Hoppas ni gillade den här videon. Om ni gjorde det, se till att ni likar och prenumererar. Vill ni se fler såna här avsnitt där jag berättar om olika ginsorter till exempel, se till att ni prenumererar. Kommentera det. Skriv det. Säg vad ni tycker att jag ska göra. Please!